Välkomna tillbaka. Vi kommer nu att gå in på kvällens sista tema som handlar om att sälja hus. Och fortfarande vid min sida har jag Mattias Landgren och Linnea Lagrell som har varit med mig här under hela sändningen. Och jag ska välkomna två stycken nya gäster till programmet och det är inga mindre än Lotta Långström och Mimmi Bas. Där vi kommer nu ha fokus på, som sagt, att sälja hus. Lotta, du är Grebbestads egna fastighetsmäklare på Askengren fastighetsmäklare. Och ja. Du kan ju självklart även det här om att köpa hus, för det ingår i din roll. Men den här stunden så är det lite fokus på sälj då. Mm. Och du kommer att bjuda på lite tips och tricks utifrån ditt perspektiv. Mm. Och vi pratade tidigare ikväll om det här med att köpa, hur marknaden ser ut och nu då kring säljet. Hur skulle du bedöma att marknaden är kring att sälja hus just nu? Så den här tiden på året är det ju alltid attraktivt att sälja hus, för vi har väldigt många köpare nu inför sommaren och den tiden på året. Och det här året är ju speciellt och det har ju också visat att det är väldigt mycket mindre hus ute till försäljning. Så därför så har det ju blivit säljarnas marknad. Det finns mycket fler köpare än vad vi har liksom fastigheter till att kunna sälja. Så att det är därför också priserna har gått upp. Så att det är man, funderar man på att sälja, så är det absolut läge att göra det. Är det någon speciell anledning till att liksom inte du väljer att sälja just nu, eller att du håller på det, eller vad tror du att det beror på? Ja, men jag tror nog många har ju, vi har till exempel haft försäljningar som där säljarna har valt att pausa för de hade tänkt att köpa någonting utomlands och avveckla Sverige och liksom inte ha fritidsfastigheter här, utan kanske hellre då tänka sig Spanien, Frankrike, men de planerna har inte lyckats då med tanke på att man inte kunnat komma dit och lite så. Mm. Så därför så har man valt i alla fall att ha en sommar till hemma, plus att man märker ju också att alltså folk, det här med hemestra har ju blivit väldigt populärt och att man inser också att Sverige har ju väldigt potential. Vi har ju ett väldigt vackert land, det finns ju allt. Och i våran kommun också, vi har ju en jättestor kommun där det är allt från små jätteskärmiga sommartorp till öar och ja. Norra Bohuslän är ju fantastiskt vackert och det är ju lätt att bli hemmablind. Men nu när det har varit så att vi ska vara hemma så uppskattar i alla fall jag väldigt, väldigt mycket det som finns väldigt nära oss också. Och det, Visst är det så. Mm. Och om man tittar generellt sett då, även om det inte ser ut just nu så i de här tiderna, men finns det någon bättre eller sämre tid på året om du funderar på att sälja? Alltså egentligen inte skulle jag vilja säga, utan vi säljer hela året. Fritidshusmarknaden, jag vet, förut var ju alltid det här att ja, men jag tror man säljer bäst runt påsk, sa man ju alltid. Man började vid påsk, men nu har ju vi sett att säljarna och även köparna tycker det är liksom de man vill ha det inför våren. Så att årets punkt börjar ju egentligen redan i januari. Då lägger vi ut allt vi har, om man säger. Så det är ingen idé att vänta med att sälja. Nej. Om man ser bilder och sådär med att planera för eventuell försäljning, är det viktigt att ha med sig bilder för alla årstider? Om man tänker, som vi pratade om trädgård nu tidigare här, sådana saker kring det. Ja, alltså, kan man planera? Många av våra försäljningar eller säljarna som kommer in kanske inte har funderat på det så himla länge. Men går man nu i vår och tänker att vi vill ha huset den sista sommar, så vi lägger ut det till nästa vår. Ja, men då är det väl läge att ta kontakt med en mäklare och ta bilder och starta materialet redan i år. Mm. Så är det ju. Och det är att liksom också då göra klart saker och ting inför fotografering och att allt, då har du lite kanske precis, tid på dig i det. Precis. Framförallt att man kan ta utomhusbilderna och då också få första mötet, och då kan man också gå igenom vad tycker, med lite tips och sådär. Och då är det ju också till exempel att man ska göra klart det man har påbörjat. Har du påbörjat renovera till exempel, så oftast så kanske det man missar lite lister som ska sättas dit, trösklar ska vara på plats liksom och sådär. Att man gör klart allt sånt. Mm. Det är klart sådana detaljer som gör helhetsupplevelsen väldigt annorlunda eller bättre utifrån det också. Ja, det kanske inte kostar så mycket att sätta dit, men hela helheten blir ju helt annorlunda. Ja, så är det. Och du då jobbar som mäklare i Grebbestad, och när du ska sälja ett hus, det är klart det går att sälja utan mäklare, men det är en fördel att ha en mäklare, för du får ju hjälp i hela den processen när du ska sälja ditt hus. Mm. Och om det sitter någon tittare här som funderar på det här nu, det är ju så att det är ett arvode självklart som ni tar för jobbet. Ja. Så, och vad ingår i det jobbet som ni i så fall gör i en säljprocess? Alltså framförallt är det ju tryggheten man får när man väljer en mäklare. Vi har ju en stor juridisk kunskap, så att vi hjälper till med alla handlingar som behöver upprättas. Och så är det också till att det som behöver vara med ska vara med.
missar vi någonting, ja då är det vårat fel. För är det någon man hänger i en säljprocess så är det ju oss. Om det blir något galet liksom. Är det mäklarnas fel? Ja, det blir det. Ja, men oftast är det ju så. Så att, jag menar, det, vi har ju kunskapen också att kunna upprätta kontrakten och handlingarna. Så det är liksom, och sen också, man får ju bäst marknadsföringskanaler. Med vår Hemnet som vi har i Sverige, Finn i Norge, måste man ju alltid annonsera på. Och även då de som inte vill komma ut kanske till försäljning. Det finns ju känsliga försäljningar. Då har ju vi våra kundregister som vi liksom försöker att matcha med. Matcha, ja. Och ja. Det är ju samma egentligen om du ska köpa och sälja. Absolut. Att det finns den. Mm. Det är också att ändå en del inte kommer ut på öppna marknaden. Och, så är det. Så att, och där kanske du också kan uppleva att det finns inga objekt till salu. För alla vill kanske inte finnas öppna på det viset. Här. Nej. Vissa är lite känsligare som sagt. Man vill liksom inte ha så mycket spekulanter på det. Man säger man vill inte ha tisslet och tasslet bland grannarna. Utan man vill försöka att få en smidig affär. Mm. Och tryggheten med att ha en mäklare, det är ju självklart alla papper och all juridik och såklart, allting är på plats också. Mm. Det är, precis, och vi har ju också bankkontakterna så när det gäller sådana, både säljare och köpare och sådär, så, att det, så är det ju. Och jag tror, om det sitter någon tittare här som funderar på, men jag ska nog kanske ta och sälja, hur får de bäst betalt i så fall? Ja, men det är ju som sagt att vara bäst förberedd egentligen. Och som vi sa tidigare, har man möjlighet att man liksom kan vara lite förutseende kanske, så är vi ju gärna att ta de här drönarbilder alltså, och fixa i ordning de fina sommarbilderna. Och då och, även att man gör det i ordning hemma. Har du påbörjat renoveringar, slut för dem. Lite sådana saker. Det tycker man liksom att om man ändå vill tänka lite så. Men sen så kan man också använda sina egna bilder, det gör vi ibland. Säljarnas egna bilder, för man har oftast någonting där. Om man tänker att man kanske vill sälja ett ställe som har jättefin trädgård, men man kanske kommer ut med det i februari, då får man inte den förutsättningen. Men då kan man kolla bland sina egna bilder och kanske kunna använda lite utav dem. Och ett annat sätt för att kanske få ut lite mer när du säljer, det är att du tar hjälp av homestyling. Och då har vi ju en expert med oss här på området, Mimmi Bas, som är hela vägen från Uddevalla har vi ärats av att du är här hos oss ikväll. Och du driver Bas inredning. Mm. Och du vet ju självklart allt om det här med att lyfta hemmet inför en försäljning och lite grann kring det här att uppdatera sin stil och så att det ska vara tilltalande för de spekulanterna som kommer och tittar. Hur uppstod ditt intresse för homestyling? Det var en god vän till mig som bad att jag skulle vara med och rensa hennes föräldrars hus när de skulle sälja för 12 år sedan. Och det var väldigt mycket saker. De hade bott där i 40 år. Och hela den helgen bara försvann. Och jag var verkligen hungrig eller trött eller behövde fika eller ja, du vet sådär. Så då tänkte jag, det måste vara min passion. Så det var så det började. Och efter det har jag ju gått utbildningar. Och du har hållit på med detta i 12 år? Ja, inte på full tid, men jag började då. Och hur mycket kan en homestyling liksom påverka slutpriset som du skulle säga? Alltså man ser ju, när jag kommer hem på en konsultation så ser ju jag med andra ögonen den personen som bor där. Och det handlar ju om att ibland kan det vara så enkelt som säljare, eller enkelt, men att man ställer sig och tar en bild med mobilen och tar kort på sitt rum. Och när man sätter sig och tittar på det sen så ser man saker som är, som jag brukar säga, är i vägen. Det kan vara ett jättefint sovrum exempelvis, där det står en jättestor byrå precis vid dörren. Så första bilden, 25-35%, det är en stor byrå som kommer emot dig. Som möter dig i dörren. Ja, men precis. Ja. Så att det gör väldigt mycket att ta bort saker. Man behöver inte alltid, för styling är ju ett väldigt laddat ord. Många säger, jag vill inte att du ska styla. Nej, men okej, så här, men då rensar vi lite. Och ibland så är det good enough att rensa. Mm. Och är du intresserad, liksom, om vi har någon här som går i tankarna kring det, så kan man ju anlita och få en konsultation i första läget. Mm.
där du kan göra en bedömning kring vad du kan se skulle behöva liksom justeras och korrigeras, flyttas bort och ställas om och sådär. Finns det någon prisbild för en konsultation för den som är intresserad av att veta? Ibland så ingår det i mäklaruppdraget. De betalar mäklaren för det. Och ibland så betalar... De ligger kanske mellan 1000 kronor till 1500. Då går man igenom och då får de alltid en checklista. Och hur det ska... Att göra-lista, ja, precis. Och så lite tips med det som de är öppna för. Alla har ju olika sätt att se. Vi pratade för tidigare idag när vi liksom gick igenom så... Jag vet inte vad jag hade tänkt. Självklart det är att du också inreder tomma hus. Och tänkte jag, det var konstigt, men det är klart att i ett nybyggt hus så är det ju tomt från början. Den delen ni liksom, då flyttar du in möbler, då stylar du hela hemmet. Jag flyttar in där. Flyttar in där för en tid. Ja. Bär och förbereder, planerar, handlar. Mm. Och sen så... Har du en stor container någonstans, massa möbler? Nej, men jag har ett stort lager. Massor med roliga grejer. Och sen så ibland så går det väldigt snabbt, så då brukar jag säga det till mäklaren. Det är ju kul för mäklaren när det går snabbt såklart med försäljningen, men herregud, jag har precis flyttat in. Ska jag flytta ut nu med en gång? Ja, ja, du blir för bra muskler. Jag behöver upp, ja. Om du bär de här tunga. Ja. Och det här med att plocka bort, det funderar jag kring också. Att, det är ett hem som har hur mycket saker som helst. Lägger du in allt det i bilen då, eller skuffar man undan det i ett förråd? Eller vad? Alltså, det är ju beroende på vad man kommer överens med säljaren. Alltså, ibland brukar garagen vara väldigt fulla, eller hur? Och ibland så är bilarna fulla också. Hos dem, och ibland så försöker de ju se till, om man har bott där länge, försöker de rensa på samma gång, vilket är ju ska fantastiskt. Göra, ja, men precis, ska ändå flytta. Ja. Så att, eller någon loppis kommer och hämtar, det finns ju massor med olika. Och det är så här också att du har givetvis gett oss dina 5 bästa tips här för att få mer betalt just vid en försäljning. Då. Och det första tipset du vill skicka med till tittarna är att yta. Att det ska kännas luftigt. Ja, det är ju den här typ för att man ska kunna tänka, det är byrån. Att ibland så har man stora saker. Du kan ha i många gamla hem exempelvis, så finns det många mörka bokhyllor som tar all energi i rummet, och det kan vara ett rum där det är ett fantastiskt gammalt parkettgolv, jättefina lister med mera, men du ser det inte för det är bara den här stora grejen som syns. Tips nummer 2 är första intrycket, entré och hall. Det är ju där kunden skapar sig en omedelbar känsla. Och är det mycket saker eller trångt, ibland är det trångt också. Men då får man göra det bästa utav det och egentligen se till så att det ganska inte finns så mycket saker som går ut från väggarna. Typ, och nu är jag inne på en byrå igen. Och det är ju klart att i en hall har man ju en byrå för att man har det till förvaring. Men när man ska flytta så får man tänka lite annorlunda. Att man öppnar upp lite ytor istället och inte tänker funktion. Nummer 3, gruppera inredningsdetaljerna. Det låter kanske lite luddigt, men... Det är återigen när man tar en bild på sitt hem eller typ ett vardagsrum, så kanske man har väldigt mycket saker utspritt. Och då handlar det kanske om att man tänker att ja, nu kommer fotografen ta åt det hållet utanför där är det vacker utsikt exempelvis. Då tar jag inte massor med små saker framför där, utan då drar jag små saker tillsammans med en stor växt exempelvis, så att det blir fritt flöde, så att det... Du har någon bild där, tror jag, på det som du själv har haft, så med någon havsbild. Ja, men precis. Att man tänker på vad som... För det är ju när man säljer en bostad, och det vet ju du också, man säljer ju mycket det som är utanför. Och är det då en jättefin utsikt, havet, berg och så, då behöver man egentligen inte fylla fönstret så mycket. Mm. Och grönt och gröna växter. Ja, det gör ju väldigt mycket. Och det kan man ju se i många... när de rensar sig, men då rensar de alltihopa. Så i en konsultation så får jag ju vara väldigt tydlig på att ni ska behålla växter, köp gärna lite, om ni ska köpa någonting, köp växter och ställ i fönster. Mm.
Grönt gör väldigt mycket, det ger en skön känsla. Den bilden som är den som visas nu, där, det ser ut som att den växten är gigantiskt stor. Men den är jobbat med väldigt den. Smal och tanig egentligen, ja. Men du ser ju vad en fotograf kan göra. Vad jag kan göra med bilden. Men det blir ju en annan känsla, ja. Med den i bilden. Ja. Och sen extra krut i sovrummet är ditt femte tips. Jo, men det, sovrummet är ju där vi spenderar mycket tid och där det ska kännas väldigt skönt. Och det kan lägga extra krut, det kan man sätta upp några härliga gardiner, ljusa gardiner. Och då gärna inte att man hänger gardinerna i fönstret utanför fönstret, för då breddar man fönstret på samma gång och breddar rummet. Och så bädda fint. Mm. Ombonat. Ombonat, ja men precis, att man verkligen får en, åh här vill jag, här känns skönt. Mm. Och när vi ändå pratar om det här med bästa tips, så är det så här att inte om jag är själv en sån person som tittar väldigt mycket på Hemnet, och kanske du har hört talas om en Instagramkonto som heter Hemnetknarkarna. Det är en mäklare som heter Per Johansson som är mäklare sedan 2004, och självklart har han i sin roll tittat väldigt mycket på Hemnet då för att få lite inspiration och se vad det ligger ute för olika objekt. Och då upptäckte han något ganska fascinerande. Så 2018 så startade han ett Instagramkonto. Och där plockar han fram allt från roliga missar till annorlunda lösningar och till de mest absurda budgivningarna tillsammans då med bildtexter som bjuder på ganska mycket skratt. Det kontot har idag 573 000 följare, så Hemnetknarkarna på Instagram. Och Mimmi, där hamnade du med en bild. Och den ska vi också visa för dig här som tittar. Och den kan ligga kvar lite grann, så kan vi alltså det är, prata om man, den. Man får ju bjuda på sina misstag här i livet. Det här var ett... Han är ju exemplarisk den här killen. För att i det här huset så var det tre våningar med massvis med rum. Så att han överhuvudtaget la märke till det bland alla de här rummen. Så det här var egentligen ett objekt där jag... försökte se till så att det var ordning och reda. Det var ganska tomt. Och så kom jag in på den här toaletten. Ni ser ju vad dörröppningen är. Tänker jag, gud vad konstigt. De har ställt den här stora byrån där. Ja, byrå igen. Ja. Så jag tänker, den måste jag flytta på snabbt ut därifrån. Och det är ju så här att innan jag går ifrån alla objekt så tittar jag alltid igenom och gör en sista check. För det händer alltid någonting. Och det har jag också vant med mig. Någon miss någon gång. Men den här gången så, det var många rum att gå igenom, så jag tänkte, ja nej men nu är det klart. Ja, och det är ju, nu ser ju inte det här så stort ut, men det här är säkert 2,5 meter ifrån varandra. Så det är klart att sitter man på toaletten så blir det kanske lite. Du har en bit till toapappret. Ja, en så... ganska lång bit. Får en sån här, någon gripklo, pappret kanske på väggen. Så kan det hända ibland, men det är ju kul att ha varit med. Ja, och ja. Nu ska jag säga att han tidigare letade han efter bilder på Hemnet, men numera så får han det skicka till sig 100 om dagen. Så att det är väl en ära, Mimmi, ja, det har fått funnits på Instagram. Ja, men precis. Och det är också så att Per skickar med ett par stycken tips till vad det gäller... just till när du ska sälja ditt hus. Och det första tipset kände jag så här, det var ju sunt förnuft. Men städa och bädda sängen innan fotografering. Och det pratade vi lite grann om också. Mm. Det kan du intyga att det tror du självklart, men det är inte alltid så. Nej, så det är inte alltid självklart. Men då gör vi det. Ja, ja precis. Så, ja. Så städa och bädda sängen innan fotografering. Och det andra tipsen hade med sig, det är att använda en bra mäklare. Och då hellre ha färre bilder som är riktigt bra än att ha många bilder som inte är sådär super. Utan de tar fram de här riktiga godisbitarna som visar. Det kanske var i det fallet, Mimmi, så kanske det var otroligt många bilder på. Och så var det just den här toarullsbilden som är. Men ja. Så att just med bilderna att tänka till lite grann på det. Ja, men det är viktigt. Jag ska återgå till dig, Linnea. Nu har vi pratat här en stund om det med att sälja hus och se om det har kommit in några frågor här ifrån våra tittare. Ja, precis. Jag sitter här och scrollar för fullt och försöker fånga upp frågor. Och vi har faktiskt fått ett par frågor till Lotta. Hur lång tid brukar det vanligtvis ta med hela säljproceduren? Annonser, visning, tömma hus och flytta ut?
Ja, alltså, om man tänker ett uppdragsavtal som vi får som mäklare, det är ju 3 månader. Längre får vi inte binda upp en privatperson på ensamrättstiden, om man säger. Och det är ju en tid som man är utsatt för att det ska vara ungefär den tiden det tar. I alla fall från vårt möte med säljarna till att huset blir sålt. Sen beror det ju lite på såklart när... Alltså när det blir sålt och när man kan ha tillträdet, när det ska vara tomt. För att om det är någon som har en hyreslägenhet som köper hus till exempel, då har de ju 3 månaders uppsägningstid på hyreskontraktet. Och då kanske det lagar med ungefär ett par månader så man hinner flytta in och göra ordning eller något innan man flyttar ut. Då. Så men någonstans runt 3-4 månader tänker jag. Men sen har vi ju vissa försäljningar som drar lite ut på tiden också. Men det är, Och vissa går snabbare såklart. Men precis. Men ett snitt. Ja, men ungefär någonstans där ska man säga. Är det någon idé att låna för att byta kök innan försäljning? Alltså om man tänker på att låna för att sälja och få bättre betalt. Är det så man tänker? Så tolkar jag frågan. Ja, precis. Nej skulle jag säga. Faktiskt. För att ofta så man vill ändå sätta sin egen prägel på ett hus. Men att byta ut, även fast man kanske köper ett hus och man inte gillar köket, så är det väldigt tråkigt att byta ut. Man byter inte ut ett nytt kök, utan då lever man med det ett tag. Men man vill inte betala extra för det ändå, faktiskt. Nej. Det kostar ju också en del att byta kök. Precis. En av de stora. Eller hur? Ja. Fanns ytterligare någon fråga där kring det? Nej, det var det hela. Det var det hela. So far. Ja. Och då ska jag hålla kvar lite grann med dig, Linnea, där. För det är ju också så att när du har sålt ett hus, förhoppningsvis så gör du ju en vinst i det. Och då kan det innebära att du får en förändrad ekonomi. Och då är det också en del där som ni på Sparbanken Tanum kan stötta era kunder med kring det, hur man ska tänka utifrån det perspektivet. Ja, precis. Precis som när man köper hus så kan det ju finnas en anledning att liksom ha en genomgång med banken. När man köper ett hus då tar man ett bolån. När man säljer ett hus kanske man blir av med ett bolån och får en påse med pengar som man ska göra något bra av. Och då kommer vi in i bilden och ger våra tips och råd. Och Mattias, det som vi pratade lite grann förut där också med detaljerna och finishen. Du har ju varit med under hela kvällen och mycket kring det här just med att köpa och framförallt bygga hus som är din expertis. Och det som du Lotta inne på, just att göra klart och de detaljerna och det som är. Hur viktigt skulle du säga att det är? Jag tycker det är jätteviktigt. Det är... Nu är det någon i min omedelbara familj som kommer säga, sitter han och säger det? Men det är... Att slutföra de här. Gör färdigt liksom en sak i taget. Och så att det inte saknas lister, trösklar och så som Lotta var inne på. För att när man kommer in och så ska titta på ett objekt så ofta tar man liksom inte in varje detalj så, men man får en känsla av att men det är någonting som inte riktigt känns rätt. Det är någonting som saknas eller kan inte riktigt sätta fingret på det. Men det är de sammanlagda faktorerna av alla de här små grejerna som inte riktigt är färdiga eller riktigt bra. Så att gör klart, för det är värt jättemycket, för det skapar liksom rätt intryck och en bra känsla i den som tittar på det. Och det här med att gå och titta på ett hus som är till försäljning utifrån det här att göra klart och sådär. Det är kanske många gånger att du tittar på det flera gånger med och så ser du nya saker nästa gång du kommer dit om du nu ska... Så att som säljare då, att verkligen se till att det är städat och bäddat och färdigt gör också. Och även då stylat utifrån Mimmis perspektiv som gör att du kan få ut mer av det när du säljer ditt hus och kan känna dig till freds och kunna lösa kanske bolånen som gör att man knyter ihop säcken med den delen. Så har vi ju viktiga delar att ta med sig i den processen. En annan viktig sak för att knyta bygg till sälj. Det är väldigt roligt att bygga. Och den här bygglovsprocessen vi pratar om, så här, det kan för många kännas kanske väldigt jobbigt att ta sig igenom. Och ska jag verkligen behöva det här för det här lilla? Så att det finns exempel där man liksom har fått lite feeling och byggt lite för mycket. Och tänker inte på, för det är så avlägset. För man känner liksom när du bor, så du tänker inte på den dagen du ska sälja. Men den dagen kan ju komma. Och då
Då står man framför Lotta och så ska man intyga på heder och samvete att allt som står på min fastighet här, det finns papper och det finns grejer och så vidare. Och är det då inte så, så kan det bli lite lurigt i nästa steg när någon har köpt någonting i tron om att allting, det finns bygglov för allt och så vidare. Och så, det finns också exempel på då där någon som har köpt ett hus har ansökt om att få bygga till gästhuset och så kommer ett svar från kommunen, vilket gästhus? Ja, precis. Och det, då ska man... Är det lite jobbigt då? Det kan bli lite jobbigt. Så att ha inte gått om, gör det rätt och så blir det bra till slut. Mm.